13.54 M2c och m 2 bc vux 5105 Är X är lika med 10, Y är lika med negativ 3, Z är lika med 2. En lösning till lektionssystemet. Ja, det bästa att motivera den är att ni ska sätta in de värdena till varenda. Så om vi börjar med ettan då. Vi ska se till att vänsterledd är lika med högerled så har vi 10. Multiplicera och, ah, no, och där är det med 3. Multiplicera med negativ 3. Sätter in den i parentes. Minus 2 är lika med negativ 1. Det är bara en fråga. Är det lika med negativ 1? Så har vi 10 minus 9. Minus två är lika med negativ ett. Det var fortfarande en fråga. Så har jag tio minus elva är, är lika med negativ ett. Det är lite uppenbart men negativ ett är lika med negativ ett. Det var okej okay för det första. För det andra

Sätter med 2, multiplicerar med negativ 3. Där med 2, är det lika med 46. Vi har 50. Vi har jag den där. 6. Och två där, positiv två, är det lika med 46. Enligt mig är det 58, är inte lika med 46. Så jag skulle svara nej. Och där är motivation som jag har gjort.